Basen ner lite grann, den är onödigt hög. Ja, nu tar vi risken att köra här. Nu börjar vårt riktiga program. Och det är hjärtarna. Call it down. Som sagt. Just det, hans verktyg handlar den här om tiden. Jag vet inte vad den handlar om. Bara sjunger. Yes! Tempo! For my size, and for my size, so wrong body, don't you roll too slow, how can I roll when the wheels won't go? Thank you.
So roll on, buddy, hey, don't you roll too slow. How can I roll when the wheels won't go? It's a long way to home. It's a long way to answer. It's a gallant room. It's a gallant room. So wrong, buddy, hey, don't you roll too slow. How can I roll where the weeds won't go? So roll on, buddy, hey, don't you roll too slow. How can I roll when the wheels won't go? Från Stockholm, och som sig bör ska ett bluegrass band också ha banjo med i alla fall i någon låt, så nu ska Janne klä om här lite grann. Så vi får också med lite lite banjosväng här. Det blir en gammal klassiker. Mm. Ja. I'm not afraid to
finns sämre låtar. Det finns fler sådana där gamla godingar som vi kör. Det kommer en till nu faktiskt. Gör du? Ja. Nu ska vår gitarrist Magnus Hedlund ta nästa låt här och sjunga kanske. Sjunga? Ja. Och spela gitarr. Cykelvasan. Det kan man snacka om fel prioritering. Han är definitivt ute och cyklar. Tycker jag. Men en till. Vi sparar de två till en annan gång istället. Då måste vi ta den där uppkäftiga låten. Är vi med nu? Ja, ja. Thank you.
Tack för oss. Tack.